Oh, den bästa musiken från 60-talet. Oh, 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 vinyl 107. Den bästa musiken från 60-talet. Vinyl 107. Den bästa musiken från 60-talet. Vinyl 107. Doo-doo-wop, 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 doo-doo-wop. Den bästa musiken från 60-talet. Vinyl 107. Vinyls 95-garanti. Aldrig samma låt två gånger. Bara på vinyl 107. Vinyl 107. Aldrig samma låt två gånger mellan 9 och 5. Vinyl 107. Vinyl 107. Bara en radiostation i Stockholm ger dig massor av ABBA. Vinyl 107 spelar musikhistorier för dig. Ytterligare en av Stockholms klassiska hits från 60, 70 och 80-talet kommer om två minuter på Vinyl 107. Det bästa från 60, 70 och 80-talen. Vinyl 107. Vinyl 107. Det bästa från 60, 70 och 80-talen. Vinyl 107. Vinyl 107. Stationen med det bästa från 60, 70 och 80-talen. Hi, this is Cher. Hi, this is Lionel Richie. Hey, that's iPad. Hey, Solana Solana. Det här är Marie från Roxette. Lördag och söndag är det 80-talshelg på Vinyl 107. Hela helgen kan du vinna CD:n Absolute 80s volym 2. Surfa in på vinyl107.se och tävla. Lyssna på Vinyl 107s 80-talshelg. Vinn CD:n med det bästa från 80-talet på stationen med det bästa från 60, 70 och 80-talen. Vinyl 107. Vinyl 107. Reklam. Vinyl 107. Vilka är de 500 bästa låtarna från 60, 70 och 80-talet? Billie Jean, Help och Down on the Corner. Dancing Queen och I Will Survive. Hela den här veckan räknar vi ner listan Topp 500 bara på Vinyl 107 med Stockholms klassiska hits. Vinyl 107. Reklam. Får vi be om största möjliga tystnad. Vinyl 107 ger dig chansen att vinna galabiljetter till Cirkus Scotts julcirkus. Tävla på radioplay.se/vinyl107. En radiostation för stockholmare som älskar 60-talsmusik. Hela Stockholms radiostation. Vinyl 107 med den bästa musiken från 60-talet. Bästa musiken från 60-talet. Vinyl 107 Live Nation presenterar Dolly Parton. Hi Sweden, I'm Dolly Parton and you're listening to Vinyl 107. Missa inte Dolly Parton när hon intar Ericsson Globe fredagen den 11 juli med sin Blue Smoke World Tour. Biljetter finns att köpa via livenation.se. Dolly Parton, live i Ericsson Globe fredagen den 11 juli. Can't wait to see y'all at the Globe on my world tour. Nu är den här,
Huddinge Rockfestival 2011. Live på scen. Swingfly. Thomas Di Leva. Erik Gadd. Magnum Bonum, Noise och många fler. Årets festivalparty med stans längsta bar. Huddinge Rockfestival 2011 i Björkängshallen den 3 och 4 juni. Köp biljett på Ticknet. Mer info på huddingerock.se. Vinyl 107 öppnar upp huvudstadens största biljettlucka. Vinn biljetter till vårens och sommarens alla stora vinylkonserter. Vinn biljetter till Roxette i Anderstorp. We are Roxette. Turn it up loud. Whitney Houston i klubben. Rod Stewart i klubben. Hi, this is Rod Stewart. Lyssna på vinyl hela dagen på jobbet mellan 9 och 5. Ring Vinylstudion när vi spelar dagens Roxette-låt. Du kan vinna 2 biljetter för att se Roxette på Anderstorp i mitten av augusti. Stockholms största biljettlucka. Bara på Vinyl 107. Reklam. Morgon, då är vi tillbaka igen. Det är bara det vill vi säga. Var med oss då. Då har vi ett nytt hemligt jul. 500 kronor i potten. Och dessutom besök av skådespelaren Gustav Hammarsten med ny tv-serie. Där hör ni själv. Var med på måndag. Jesse och Logna varje morgon. Och Stockholms klassiska hits från 60, 70 och 80-talet. Reklam. Vinyl minns en sann legend. En av poppens skapare. Rest in peace, George Martin. Vinyl 107. Över 200 miljoner sålda album. Och invald i Rock and Roll Hall of Fame. Vinyl 107. Välkomna. This is Rod Stewart. Here it comes. Tävla och vinn i vinylspåret idag klockan 10:10. Vinn biljetter till Rod Stewart i Globen den 25 maj. Största hitsen från 3 decennier. Vinyl 107. Vinyl 107 sommar. Direkt från Sandhamn spelar vi såklart Stockholms klassiska hits från 60. 70. Och 80-talet. Dessutom, kvart i 9 hos Jesse och Logna kan du vinna ett lottpaket som ger dig chans på jackpotter på hisnande 200 miljoner euro i din stora sommarfråga. Läs mer på vinyl107.se. Vinyl 107 sommar presenteras av vinstort.com. Lotto på nätet. Reklam. Vinyl 107. Tja, det är jag som Jesse. Och här är Logna. Nu finns det 10 stycken fantastiska anledningar att lyssna på oss på morgonen. 10 stycken? Jag vet inte ens om jag kan komma på en enda. Nej, men det finns det. Jo, bakom luckorna i vårt Stockholms Memory finns det nämligen 10 stycken fantastiska priser att vinna. Okej, okay, ja, men då förstår jag. Jesse och Lognas Stockholms Memory på Vinyl 107. Vinn en semesterresa för 2 till Teneriffa. Spa-paket på Sturebadet. Biljetter till Mamma Mia i Globen. Och mycket mer. Lyssna och tävla varje morgon på Vinyl 107. Jesse och Lognas Stockholms Memory i samarbete med medelhavsresor.se. Reklam.